Nej, Kenneth! Kenneth, du kan inte... Nej, men titta, det är ju tippen! Det får du inte ha, Morgan! Det får du inte ta, Morgan! Oj, Kenneth! Oj, jag har den! Morgan! Nej! Morgan, du får inte ta den! Jag har den! Okej, Kenneth. Nu, vad roligt att du kom. Sätt dig lite mysigt här. Okej. Då ska jag berätta om en annan stor idrottsman. Bra! Ja. Här, för mycket länge sedan. Så, på ett väldigt fint ställe bodde det en man. Året är 1527. Svea rikes konung Kenneth G. Vasa älskade mat, så även hans dotter Eva. Morgan den 14:e var inte lika förtjust. Hålen i knäckebröden var det enda han gillade. För varje dag som gick så blev de fetare och fetare. Ja, inte Morgan den 14:e förstås. Det var all slags mat. Fettdrypande köttstycken, potatis, spaghetti, kyckling. De åt och åt och åt. Och så en dag. Sista biten. Kenneth G. Vasa var väldigt stolt över sin dotter. Så Eva Månsdotter fick den sista smulan. Ja, kanske inte riktigt den sista. Men eftersom Kenneth G. Vasa var en förmögen man, så var det bara att gå till skafferiet. Det är tomt. Maten är slut. Kenneth G. Vasa tänkte och tänkte, vad skulle han göra? Och så kom han att tänka på Lasse Tyrann, hans granne i väster. Han hade mat. Han förklarar för Morgan den 14:e att han måste ta sig västerut. Och så var det dags för Morgan den 14:e att bege sig till Lasse Tyrann. Morgan den 14:e hade en lång och besvärlig resa framför sig. Nu var det inte långt kvar. Morgan den 14:e kämpade och stretade och blev mycket trött. Nu hade han gjort sig väl förtjänt av ännu ett knäckebrödshål. Lasse Tyrann led ingen brist på mat. Han hade allt. Och så var Morgan den 14:e äntligen framme. Morgan den 14:e förklarade för Lasse Tyrann vilket elände det rådde i Kenneth G. Vasas land. Han bönade och bad. Lasse Tyrann blev mycket rörd. Och eftersom Lasse Tyrann i grund och botten var en vänlig själ, så delade han med sig av all sin mat. Och det vill jag lova, det var inte så lite det. Och så begav de sig mot Kenneth G. Vasas land. En strapatsrik färd, men till slut så närmade de sig. Stackars Vasa.
Men så var de framme. Lasse Tyrann hälsade och ville visa allt han hade tagit med sig. Kenneth G. Vasa blev överlycklig. Äntligen mat. Och så fick Lasse Tyrann syn på Eva Månsdotter. Och Eva Månsdotter fick syn på Lasse Tyrann. Tycke uppstod. Kärlek. Eva Månsdotter och Lasse Tyrann gifte sig senare och levde lyckliga hela sitt liv. Och vad jag vet så sitter fortfarande Morgan den 14:e och försöker få i sig sina knäckebrödshår. Ja. Pappa, var det så? Ja, så var det. Wow.